Hola, Frisafär som är här. Välkommen tillbaka till en ny video. Jag är lite osäker på om det här är min första video på väldigt länge. Eller om det har kommit upp någonting innan. Livet har sugit, som många av er säkert vet. Och sängen är det stället jag har absolut spenderat mest tid i. Men nu är det väl dags att försöka ta tag i livet och det här året. Försöka vända på det. Så att jag tänker att den här videon kommer vara en video där jag delvis hjälper mig själv att ta tag i saker. Den här videon också är stolt reklamsamarbetet tillsammans med Emma Madras. Och jag har en rabattkod till dem. Och vill ni gå in och kika lite på deras hemsida så har jag fetig rabatt. Jag lägger länken i beskrivningen. I alla fall, nu när jag spelar in det här är klockan lunch. Så jag har mat i där. Och jag ska ta tag i det här köket. Det är klart. Okej, vad har ni för saker ni behöver ta tag i där hemma nu? Kan ni använda den här videon som lite så här en liten extra push? Ta tag i diskmaskinen nu, ha mig i bakgrunden eller inte vet jag, ta tvätten, vad det än är för någonting. Nu tänkte jag också att vi ska hoppa över till hem till Julia. För att då hjälpte jag henne och reda upp lite där hemma inför hennes nya singelliv. Men ja, det var kvällar som jag skulle. Åh herregud, nu har jag kommit hem till Julia som då ska starta sitt nya... Men vänta, du får göra om det här, jag måste ta bort. Absolut inte! Och leva livet. Kolla, nu behöver jag göra om det. Åh herregud, okej, leveransen har kommit. Nej, men du måste spela om det här! Nej! Jo, det är super alla, jag kan inte vara med. Men snälla, de är hemma hos mig just nu och det är kaos i städet. Vi... Nej, men... Fy fan vad gjorde du det? Jag är inte någon som tar om. Det här är rått, ärligt och exakt som det är. Okej, här har ju då... För att Julia och hennes nu ex... De lever ju inte upp längre så. Nej. Nej! Så då tänker jag att ska man bjuda in nya härligheter i sängen så kanske man inte vill ha kvar det gamla. Så att vi har ju då klickat hem Emma Diamond-madrassen. Det är den jag har hemma. Den är så... fucking jävla bra. Alla som sover hemma hos mig. Nej men jag är ju här. Jag har ju många som sover hemma hos mig. Den är 2 år. Men den är galen. Och en Alex bästa kompis. Också nu en kompis till mig. Och hon beställer precis hem allting. Till sin nya lägenhet. Och hon bara jag kan inte vänta tills jag får sova i den. Okej, här har vi ett madrasskydd. Vilket jag absolut hade velat haft till min madrass. Har du, det är inte toppmadrassen. Du, är det sovbotten du har tagit? Nej det kan det inte vara. Eller vad har du beställt? Men jag har ju bett om en sluta. Oh my god. Låt mig ha för mig. Är den så stor? Men sluta, den väg, jag har ju släpat den här. Men Julia är att det är liksom Julia själv. För Julia är ju singel, min agent och min vän. Så att, det är Julia som har fått lägga beställningen. Just that. För den här bad boyn. Vill jag bara informera, konkade jag upp för att jag trappor helt själv. Och var det enda... Varför flörtar du inte med leverantören? Jag försökte, han var inte intresserad. Han var gay. Jag tänkte att du skulle ta med dig kartongen innan vi gick. Oh my God. Jag tog den här! Min arm är... Tror inte att du inte ska få jobba. Min arm är liksom trasig. Nu kommer vi in, nu exposar jag ditt hem. There is where the magic happens. Och den magin ska bli ännu bättre. Hur går det för dig? Jag kan använda en arm och... Nej, aj, fitta. Oh. Jävlar du, den var tung. Tack så mycket. Jag har ju också gett illa min arm. Så jag får liksom inte... Jag har fått en golfarmbåge. Jag kan inte böja ut den mer än så. Jag lovade faktiskt Felicia att jag skulle göra allt bärande själv. Är din madrass under känns smutsig? Du vill att vi ska inte visa det? Jag bara, vilka har du spilt i den? Mm. Alltså Felicia, jag vill inte veta vad det är för fläckar. Alltså Felicia. Alltså så. Snälla, det är livet. Det är helt, alltså snälla, vi alla är mänskliga. Det är så här det ser ut. Kämpa ju. Oh my god, det rörs inte. Det kan inte... Au! Ja men så enkelt var ju det. Ja. Jag fick inte så innan. Men det var det jag sa. Nej, kolla vad smart. Oh my god! Det här är jag sett innan, man får med sig en liten sån här kniv för att kunna öppna upp den ordentligt utan att ta sönder madrassen. Då ska jag också ha kapacitet i mitt hjärnkontor av att förstå hur man gör. Jaha. Åh jävlar! Åh god, den är jättesoft! Jag var så skönt för dig. 20 minutes later. Det
stång. Har du beställt fel madrass? Nej, men det kan jag inte. Nej, men det här är inte, det här är inte den, den jag har hemma. Det här är något annat. Har du beställt bättre till dig än vad jag har? Men vad stod det? Det men... stod ju bäddmadrass. Jag har ju skrivit bäddmadrass. Det är väl det man har högst upp. Man förlåter det som att vi inte kan leva livet. Eller så här, leva som fungerande vuxna. Bäddmadrass är det man har högst upp. Var du än har beställt så kommer du sova som en gudinna. Nej men det, där är ju madrassen. Du har ju fått två. Det är ju den här jag har hemma. Den är helt fucking magisk. Men du har liksom fått något extra. Vad har du beställt? Nej, jag tror att Julia har beställt en sak, men hon har beställt dubbelt upp till sig själv. Alltså jag stöttar det. Men alltså, jag kände ju att såhär, när jag fick chansen, då skulle jag göra det på rätt sätt. Men det är roligt att vi har liksom låst in oss själva i sovrummet. Så jag vet inte riktigt hur vi ska. Då vill du så visa stjärten. Kan jag få outa dig och din äckliga madrass? Nej, det får du inte. Då kommer vi gå från bästa vänner till management. Nej! Jo. Det var en kränkning. Det var ett hot. Oh my god, alltså du har någon jävla superlyxmadrass. Oh my god. Oh my god. Ska du bjuda hem någon lycklig lottad ikväll? Någon grejen är så här. Jag tar liksom inte hem män. Nej okej, men då så. Skönt för dig. Jag tar bara hem the gays and the gals liksom. Så jag har faktiskt lovat flera utav mina killkompisar. Emma, medium hybrid, Emma Diamond. Du har ju beställt Rolls Royce-arna. Och jag kan säga så här, alltså den här tror jag är mega bra. Det betyder inte att den jag har, det är liksom den här madrassen. Nu har ju du det dubbla. Bara den är fucking heaven. Det är som att sova på ett moln, fast att den stöttar dig där du behöver stöttning. Och nu... Emma... Så jag hade ju uppskattat det här också. Oh my god, Julia. Jag vet, titta på satan i gatan. Just two girls in a bed liksom. Förlåt. Oh my god, just two besties in a bed. Förstår du hur skönt du kommer sova nu? Oj. Där fanns det grejer, men det är inte för er att förtära med ögonen. Nej. Okej, men vi har den här också. Då blir du demonetized. Verkligen. Jag behöver allt det här till min säng. Alltså ändå. Man älskar ju Emma. Man behöver inte köpa en helt ny säng. Vi fattar det. Det kostar pengar. Men ni kan uppgradera det ni har. Med en liten, man adderar en liten grej. Och så har ni liksom som en helt ny säng. Nej, så att har ni inte råd med en helt ny. Satsa på en madrass. En kudde. Alltså för det gör så jävla mycket för den psykiska hälsan. Och sova bra. Det är A och O. Har det är faktiskt lär det. Mig i min process. Mm. I like it because... Nej, men de är så lite. Nu är sängen färdigbäddad. Det älskar det du sa om att det här var Rolls Royce. Ja, alltså verkligen. Varför har du inte lagt in som beställning till mig? Men också, för alla som har kanske gjort slut med någon eller nystart eller vad det nu är. Just det här, alltså det har... Nu har jag ju Alex. Mm. Trycka ner dina sår. Men just det här att man har, ofta så vill man ju byta vissa saker som ska vara helt nytt. Och det handlar ju inte om att man inte tycker om personen. Man har ju haft ett litet tillsammans. Gud ja. Men att det ska vara nytt. Nytt och fräscht, nystart. Men typ sitt eget. För det är också en sån grej. Typ så här, framförallt om man har bott med varandra. Mm. Eller väl liksom så här, varit tillsammans länge. Att ens hem blir ju den andra personens hem och vice versa. Mm. Typ att man reclaim some energy. Ja, glöm inte att använda rabattkoden. Supernöjda. Tack så mycket Emma. Hej då. Nu ska vi se. Jag vet inte om de håller på att flytta runt allting, men det kändes utplockat. Vi ska ju ta tag i det hemma nu i det nya året för att liksom bara rensa undan, organisera, ta tag i sånt helt enkelt som man kanske inte har orkat tagit tag i. Och ni gillar ju såna här videos, så nu kör vi. Vi tar alla dem. Vi ska dubbelkolla bara så att ingen som är trasig. Tre. Det? Ja, det skulle jag säga att det gör. Ska vi ta några andra storlekar också? Hur fan ska vi få hem där? Ja. Hur många hade jag där? Fem. Så tre till? Ja. Hur tungt är det där då? Fan vad tungt. Oh my god. Mm.
Min tanke är att jag ska inspirera er att göra sånt här som jag inte hade gjort om jag inte hade haft YouTube. Då hade det fått se ut sådär. Älskar mitt jobb. Hur fuck ska vi få ner den här? Vad bra, det är ingen bil. Struggle med att få med sig de här hem nu då. Jag mår se ut som skit, men tanken nu är att vi ska ner i källaren och börja plocka där. Jag somnade absolut med smink igår och jag vet inte vad som har hänt med min Stig Helmer. Där. Vi går ner nu i alla fall och börjar ta tag i det för att det är kaos. Jag ska försöka få ner dem här. Och nu när jag spelar in det här så är jag fortfarande inte burit ner allt julpynt. Och det har att göra med att det är kaos i förrådet. Så att ska vi liksom få den här nystarten vi förtjänar. Vi har inte granen kvar. Vi förtjänar det här hemma liksom och bara försöka börja här året lite bättre än hur förra slutade. Så får man ta tag i en sak i taget. Och alla vi människor behöver lite olika grejer. Det här är fokus på min lista. Och som ni vet så har Julia fokus på en annan. Och den har jag hjälpt henne med. Och jag är så glad, stolt och tacksam över att jag får göra det. Okej, jag har plockat ut. Det här är liksom sommargrejer som ska vara långt ut. Vi har bara kastat in allt i förrådet som det ser ut nu. Så jag ska liksom sortera om, fixa och dona. För att det kommer komma fler saker. Jag fixar ordning Sannes 30-årsfest här i somras. Och jag har massa saker kvar hemma hos dem som ska komma hit. Så det är nu det liksom verkligen ska tas tag i. För att i här ska alla julsaker som sagt in också. Så att, och i samma veva nu tänker jag väl försöka rensa så mycket som möjligt. Här har vi dem. Och sen så har jag ställt ut det där saker som ska upp igen i lägenheten. För det är så här vårt pynt och det som inte har stått fram under juletid. Så vi börjar väl med att jag bara ska lasta ut så mycket som möjligt. Var fan börjar man då? Jag älskar ju partyplanning. Här har jag massa saker som tillhör Pride. Jag använder ju det här i så många olika syften. Inte bara partyplanning, jag kallar det. Men alltså allt som har med det att göra. Om det är bilder. Alltså jag har så mycket idéer som jag köper saker till som jag ska göra YouTube-videos på. Sen så kommer jag inte riktigt dit. Så det är något jag behöver bli mycket bättre på. Varför jag vill lägga det i såna här lådor är för att det är så mycket lättare att sortera upp det här utan att någonting går sönder i garderob eller i förrådet. Okej, frågan är hur vi sorterar resten. Vilken är, ni sett för övrigt. Jag beställde den här från en TikTok-shop. Så nöjd. Det tog lite tid att få den, det var lite krångligt så, men så nöjd. Broderingsstudio tror jag de heter. Här är en liten låda med massa Halloween-saker i. Och det är klart att du får plats i den här lilla. Men jag har också små lådor som jag tänker att de här kan vara jättebra att få plats där i. För att det jag gillar med de här genomskinliga lådorna är att man ser igenom dem. Så jag tänker ha dem där. Jag hoppas att det inte kommer någon för då kommer jag skita ner mig. Men planen var i alla fall att göra en hel, eller flera videos där jag använder det här för att göra partyplanning-videos. Men det blir väl nästa år. Jag hittade en liten kartong med Halloween-grejer som jag la över i den. Och så konstaterade jag det att jag köpt jättemycket sånt som jag skulle använt i år. Men sen hamnade ju pappa på sjukhus och så att självklart så blev det liksom ingenting med det. Men tanken är att jag skulle ha gjort massa videos kring Halloween och allting sånt där. Jag har filmat två videos när jag handlade alla de där grejerna. Men jag tänker att jag sparar dem till nästa år. Jag filmade dem under tiden pappa låg på sjukhuset. Det var liksom innan vi visste att det skulle gå till helvete. Så att nu varje år kommer det absolut bli ännu mer Halloween förhoppningsvis. Och hylla pappa för det var hans favorithögtid. Nu bara fortsätter det här kaoset då. Nu har jag slitat mer Halloween-pynt. Och som sagt, jag vill inte ha massa grejer i kartonger. Så jag paketerar om det bara. Förstår ni varför jag nu häller i saker ting i plastlådor? De där rören, vad tror ni kommer i dem? Mm. Tänk, vad händer om de går sönder? Ja. Men gud, det här är massa saker också. Jag har fått jättemycket Halloween-saker av pappa också.
Jag har en kompis som ska flytta nu också, så hon kommer få ta över alla kartonger som bara får över sina grejer, för att annars kommer jag kasta dem, för att de kommer inte att behövas. Se mig behöva kartonger om ett tag. Slut. Och full. Under tiden det fortsätter rinna där. Jag plockar fram en ny sån här, för att i de här två flyttkartongerna som står där har jag faktiskt sparat, jag tror att, alltså säkert 90% av allt jag har fått på typ Tubecon och sånt av er. Så att alla brev och grejer, och många, jag vet att många har slängt sitt. Men jag vet inte, jag kan inte göra det, för att jag blir så här, tänk dig när man sätter sig ner och går igenom allting och ni vet hela den biten. Så nu kommer jag bara ösa ner allting i lådor. Sen en dag så tänker jag att jag ska gå igenom själva lådan och liksom ta upp och lägga allting i pärmar och lägga in fint, för att det är kaos i lådorna. De här var jättegamla. 2017. Så, första. Och det finns massa plats kvar, så jag tror jag får plats med två kartonger i en. Det är någon som bajsar. Jag håller på att dö. Nej men alltså okej, jag bar ju ner alla julgrejer. De har jag nu fått in. Jag har också ställt in Halloween-grejer och så vidare. Så det enda som är kvar nu, gå igenom det som är här ute, det här, det där. Det här är lådor då som inte, ja, tomma påsar. En sak som ska slängas, så alltså förstår ni att jag är nere själv, läskigt. Sen har jag tre såna lådor med party planning grejer. Alla de tre ska jag ta upp för att jag behöver dem nu. Och jag ska gå igenom dem en extra gång. Det här är en massa flyttkartonger som min kompis Sanne ska ha, som att hon ska flytta. Där är lite inredning som ska upp, jag har burit upp lite. Och den där ska med upp, jag tror jag ska sälja av den. Alex brukar använda den till att måla, men nu tror jag att vi ska sälja av den. Här är bara en massa skräp som jag ska slänga. Och där är en kartong med grejer från farmor. Lite ramar och tavlor med sånt som det. Jag vet inte varför jag bestämde mig för att behålla det den dagen hon gick bort liksom. Men det, jag har gått igenom det, jag kollar med Emil och hon vill inte heller ha det. Nu när pappa är inte kvar så kommer vi säkert vilja ha kvar saker från honom. Så då, one in one out så att säga. Nej jag skojar, nej gud vad hemskt, vad ska man göra? Så där är jag nu. Så det här må se ut som ett jävla kaos, men det är mindre kaos än vad det var innan. Och nu känns det som att jag börjar få lite koll på läget. Jag ska sortera ut lite nu, som att Sanne flyttar. Så jag har en massa kuddar och grejer här nere som också är så här, jag tror inte jag kommer alltså använda dem igen. Så för varje låda jag går igenom så går jag igenom en extra gång. För varje gång jag tar upp en låda härifrån och innan jag går ner med den igen, så hårdrensar jag. Men jag har faktiskt varit väldigt duktig idag skulle jag säga. Men jag kan vara bättre. Men vi börjar alla någonstans. Så frågan är, vad har ni som ni behöver ta tag i som ni inte riktigt har gjort än? Det kan vara vad som helst. Det kan vara så här, jag har inte gått upp och borstat tänderna än idag. Eller så är det så här, jag har ett förråd att rensa. Eller jag behöver göra slut med min pojkvän för han är dum i huvudet. Kommentera vad ni har för grejer. Jag tänker, här har jag lagt lite saker som jag ska gå igenom en extra gång. För det där ska högst troligen inte tillbaka in i förrådet. Den här julgranen är från min farmor. Men jag funderar, sen ni kanske behöver en julgran hemma. Jag kommer sätta upp ett kit till henne och det hon inte vill ha kvar, det får hon göra sig av med. Nu ska vi se. Sen ska jag hjälpa mig någon dag också med att åka och slänga det som ska slängas. Och då tänker jag också att jag ska få grejer som jag har i hennes källare som är mitt. Och hon ska få saker i min källare som hon behöver. Källarbyte! Nu ska vi se. Oh, fin skjorta! Den här vill jag faktiskt ha kvar, jag älskar den. Den ska med upp. Fy fan vad tungt. Så. Jag måste också ha i åtanke att tre stycken såna här stora lådor ska upp på den med part och grejer sen. För att jag försöker bygga så högt upp. Jag bygger väggar. En annan dag kommer vi ta tag i lilla förrådet. För det behöver jag för att verkligen få koll på det här. Skaffa inte intressen som jag. Alltså gör inte det. Ska jag besvima. Nu kanske inte det här ser så stor skillnad ut. Men de här ska väg till Sanne. Jag har ställt in allting igen. Det är sorterat, det är fixat. Och där är du. Hej. Det ser kaosigt ut. Men det är fan så mycket bättre. Men mycket av det här ska också sorteras ut som sagt. Och fixas i lilla förrådet. Och slängas. Men det kan inte bli nu. Så hörni, det var en jävla massa att fixa. Jag är i alla fall jättestolt att jag fick tillsammans med Emma fixa
för Julia. Hon har uppdaterat mig nu och sagt att alltså, hon sover som en gudinna, en prinsessa. Och det förtjänar hon. Men jag har också känt så här, jag behöver också en sån madrass. Den jag har är, alltså ni vet att jag går god för den till 100,000%. Det är riktigt nice. Men den där, den var ju liksom Rolls Royce-delen. Och nu har jag också min rabattkod. Som ger er 5% extra rabatt på den befintliga rean. Jag tror att det är upp till 55% redan nu. Sen får ni 5% till på ert köp. Hur bra? Ja, det är väl ännu mer saker vi behöver fixa här hemma och så vidare. Men det här känner jag är en bra start för det här året. Och så får vi ta en sak i taget. Då ses vi nästa video. Puss, älskar jag. Hejdå!